Hallå. Jag tänkte bara göra en snabb look-off till dig och lite saker innan jag åker på församlingslägret då. Och jag ska åka på församlingslägret idag om typ 25 minuter så att jag känner att jag måste skynda mig lite grann. Så därför ska jag prata väldigt, väldigt, väldigt kortfattat. Jag har bara liksom concealer, lite puder och lite mascara som smink. Sen så har jag mina Converse-örhängen. Mitt kors, min klocka. Sen så har jag samma kläder som igår. Och så har jag mina svarta byxor. Ja, jag vet inte om ni såg nu, men i alla fall. Så här ser min säng ut just nu. Ja, men här är datorn där som jag ska ladda upp. Min jacka. Bara sladdar och sånt där i. Och så här är min packningsväska. Och så här överst ligger min bikini. Ja, men i alla fall. Jag ska på församlingsläger som det heter då. Fast jag ska inte åka med min familj utan jag ska bara åka på församlingsläger. Det är som ett läger som över helgen. Så det ska bli jättekul. Och det är så här med församlingen och sådär. Och så är det ungdomsgrismojs. Och då ska jag vara med på det. Ja. Eller alltså, ja. Sak samma. Det är i alla fall församlingsläger. Och ni kanske undrar varför jag tar med mig badkläder. För att där jag bor är det väldigt kallt just den här årstiden. Och det är typ höst nu. I augusti. Och det är väldigt, väldigt, väldigt jobbigt. För att det är väldigt kallt och så. Men vi ska inte bada i sjön eller i havet eller vad som helst. Vi ska bada i varm badtunna. Så det ser jag fram emot. Jag tog bara min sminkborste. Så därför har jag inte packat så mycket smink. Jag har bara mest packat lakan och örngott och påslakan och det. Och så har jag packat extra kläder för jag ska ju vara där hela helgen. Och så har jag packat lite sminkborttagning, tandborste, hårborste och lite smink såklart. Och sen så har jag packat mobilladdare. Eller jag ska packa min mobil. Min mobil är där just nu, men. Och sådär. Men ja, nu ska jag bara dra kortfattat så. Men så typ handduk och sånt där. Det är lite sånt som ryms i den där väskan där. Men ja. Sen så har jag tagit lite bilder och sånt där igår. Och jag kommer liksom visa de där bilderna i som portioner. Alltså det menas med att. Alltså jag tog lite bilder på allt möjligt igår. Men jag kommer liksom kanske ta ett vanligt dagligt inlägg. Och så kommer jag liksom lägga till en bild till det. Och då kommer jag kanske bara ta en sån bild. Jag vet inte varför jag sa det. Men i alla fall. Jag använder mammas systemkamera till de bilderna. Ifall ni undrar. Och det är en Canon EOS 550D. Eller vad den heter. Och det är då mammas systemkamera. Och hon är väldigt rädd om den och sådär. Så jag får låna den ibland då. Jag försökte med den. Och jag känner att jag får väldigt fina bilder med den här kameran. Och det är kul att jag får låna den och så. Och sådär. Men sen så var det nog inget mer som jag skulle säga just nu. Och jag hoppas att ni alla får en trevlig helg och en skön helg såklart. Och att ni verkligen får hitta på något riktigt kul. För jag hoppas verkligen att jag ska få ha det roligt. Och sen så kommer ju såklart mina kompisar från kyrkan och sådär vara med där och sådär. Men min mamma och mina småsyskon, de kommer komma på lördagen och bara vara där under dagen. Men de kommer inte sova över som jag ska göra. Men nu måste jag sluta. Men vi ses. Hej då!